satt Majan tillbaka igen. Och som ni ser så står jag och filmar. Jag har faktiskt filmat i hörn. Det här är ju mitt kära YouTube-skåp. Ser ni här? Om jag skulle öppna här så skulle ni se alla fina burkar och alla härliga kryddor jag har. Det här använder jag. Jag har året om. Men här inne är ju alla torkade kryddor och allting som jag använder när jag ska göra någonting. Ofta i alla fall. Idag är det ju tisdag. Det är alltså inte torsdag och den här typiska dagen när jag laddar upp videos. Utan idag så laddar jag upp en video för att jag vill ge er en liten extra video. Och jag brukar ju, när jag någon gång laddar upp en video extra, så brukar det vara på tisdagar. Förutom när det är advent då förstås. Men i vanliga fall. Det är så här att jag har pratat om, jag tror att jag nämnde det här med egen grillkrydda. Och det är ju ganska mycket konstiga, onödiga grejer i. I grillkrydda som man köper, för det är ofta socker, vilket man egentligen inte behöver. Utan vill man ha det i en kryddblandning, då kan man tillsätta det när man lagar maten. Men jag tycker inte att det är nödvändigt att ha det i. Och för er som är diabetiker och för oss andra, men jag vet av erfarenhet, eftersom jag känner en diabetiker, eller några, så vet jag att man undviker socker och vitt mjöl och sånt i den mån man kan. Det här innehåller inget glutamat, inget socker, ingenting sånt. Det är inte ens salt. Men i den här grillkryddblandningen så kan man ha salt i om man vill. Men det är inte nödvändigt. Jag anser att man kan salta efteråt i så fall om man vill. För det är ju liksom själva grillkryddblandningen man vill åt kanske. Och den här är så nära den man köper. I smaken, ni som är van med grillkrydda på kycklingen. Jag är den första att erkänna att jag älskar grillkrydda. Och jag sa ju stek och grillkrydda, men jag tror att man säger grillkrydda. Men det var ju detsamma där. Den här innehåller, om jag nu räknar rätt. Ni ser, jag har tagit de här små ljuskopparna som jag hittade. Så mycket lagom och fina. Tänk vad mycket man kan använda till annat än vad det egentligen är tänkt för. Den här innehåller alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6 olika kryddor. Och då har jag inte, då har jag inte tillsatt salt och inte socker, inte glutamat och sådana saker som man inte behöver. Och då är det så här att den här grillkryddeblandningen, den har jag ju skrivit upp nu då, så jag ska kunna läsa för er. Och det här ska jag skriva ut i beskrivningar också. Den här kryddblandningen, den består av en matsked grovmalen svartpeppar. Då häver det här i. Jag blandar allting i den här skålen idag. Och till min hjälp har jag den här. Rena händer, rena skåla, rent allting. Och sen i så fall så är det en matsked salt. Och ni hör ju bara på ordet en matsked salt, låter ju jättemycket. Så jag skulle rekommendera er att inte ha det i. Men vill ni så tar ni det. Sen är det en tesked vitlökspulver. Och då ser det så mycket ut i de här små, ser ni. Men det är ju inte mycket egentligen. För de här kopparna är ju så små. Vi har bara tänkt för att det ska vara en. Ja, en ljus. Jag säger termoljus. Min mamma sa alltid det. Men det heter värmeljus. Och sedan så är det en halv tesked cayennepeppar. Det har ni här. Och nu pratar jag om såna här kryddor som. Jag säger, jag har alltid hemma i skåpen och det är rena kryddor, det är inget kryddblandningar, det är ingenting i de här utan det är bara rena kryddor. Och då, när man ska göra kebabkrydda, tacokrydda, alla de här, curry och det här, då är det inga konstigheter. Men ni ser vad vackra färger i lag, har ni sett så fint tillsammans här. Och sedan så är det en matsked paprikapulver, det är det här, den här luktar ganska stark. Men det finns ju både starkare och svagare smak på, tror jag i alla fall, på paprikapulver. Men jag har en sån där vanlig, ja, vanlig paprika torkad som man alltid har. Och så, eller som jag i alla fall använder, som alltid finns. Och så sen är det en tesked torkad timjan. Då hade jag timjan, alltså den är ju i såna här pinnar. Ja, den behöver man ju ta med, men. Jag har ju rena händer så det förstår ni ju. De här kan man ju ta bort. Men annars det gör ju inget för då ser man ju att det är en naturlig kryddblandning. Men det här är timjan som jag har torkat själv. Och då blir ju, de får ju som lite längre pinnar än, eller ja, vad säger man? Kryddan i sig har väl lite längre pinnar. Och för att det ska liksom matcha lite bättre ihop med de här torkade kryddorna så har jag mortat dem i min mortel.
Så då häver man ner det och då är det en tesked torkad timjan, så. Och vill ni då liksom ha, nu gör jag så här, jag blir stor. Slår ju motorn så här. Jag säger, motorn är väl ett fantastiskt redskap i köken då, va? Sen kom vi till den här som jag brukar säga, åh nu luktar det kebabkrydda. Det är en tesked malen kanske det heter, spiskummin. Det har ni här. Och där luktar verkligen kebabkrydda tycker jag. Så luktar man i kläderna, i kockkläderna när man har lagat gjort kebabkrydda när man jobbar och lagar mat i kök. Då luktar man spiskummin tror jag. Nu ska ni få se en väldigt rolig grej. Ska se om ni kan se det här. Nu har jag alltså inte tillsatt något salt och inget socker. Socker kan vi utesluta här för det behöver då verkligen inte. Men saltet, det kommer jag alltså inte att tillsätta i det här. Utan jag saltar efteråt, jag saltar tillsammans med det jag lagar. Men ibland kan ju vara någonting man har som kanske innehåller lite salt när man... Ja men... kanske när, om ni gör en sån här marinad till grillade kyckling. Grillad kyckling till exempel. Då kanske ni tar... Ja men säg att ni tar så mycket. Då kan ni ju salta lite grann i marinaden också. Men om ni då har den här grillkryddan i till exempel en marinad med olja, soja... Soja innehåller ju salt och så. Då behöver ni kanske inte ens salta någonting. Men annars så saltar ni efteråt. Men jag tycker inte man behöver salt i den här. Men den som är köpt är salt i. Så ni gör inget fel om ni använder. Så att Majan säger inte att det är fel. Det här var alltså en matsked grovmalen svartpeppar. Eventuellt en matsked salt. En tesked vitlökspulver. En halv tesked cayennepeppar. Och det såg ju mycket ut men det är ju för att de här är så små. En halv tesked alltså. En matsked paprikapulver, en tesked torkad timjan, den hade jag motlat här i. Och så en tesked malen spiskummin, det var det hela. Och jag hade ju motlat timjan idag för att jag ville ha den mindre. Då ser ni hur det ser ut. Det får ju inte alls samma färg som den köpta grillkryddan. Men det luktar precis som den köpta man gör. Sen... när ni har gjort den här kryddblandningen då, ni kan ju dubbla, tredubbla, fyrdubbla hur ni vill. Den håller ju lika länge som, det finns ju inga konstigheter i de här kryddorna. Så länge ni använder färska liksom kryddor nu som inte har gått ut datum och så, då håller den lika länge som de kryddorna gör på riktigt burken. För att det finns liksom inga konstigheter i det här. Sen är jag ju så här att jag slänger inte... pulver i kryddburkar som kanske datum har gått ut i månader och så, släng inte jag ändå, utan då tänker jag så här, ja men inget av det här blir ju dåligt, det är ju torra kryddor och kryddor håller ju längre än vad det står på burken, men de tappar lite smak. Så att, och om ni då skulle göra det här och så har ni kanske lite gamla inom citationstecken kryddor då, då kanske ni får ta lite mer av varje krydda, men det är fortfarande inget fel att göra nu. Men då ser ni hur det ser ut. Och nu har jag bara gjort en sats då. Och sen tänker jag hälla uppe på den här. Här jag skriver grillkrydda. Jag brukar ofta skriva egen grillkrydda. Men då har jag läst upp receptet. Och så måste ni testa det här. Det här var alltså en liten extra video. Till mina kära prenumeranter. Och ni andra som tittar på Sattmajan. Men testa det här. Och så har jag fått de här fina burkarna av. Samma. En kompis till oss, samma som jag har fått det här skåpet av. Och då ska jag hälla upp den här kryddan sedan. Men då hoppas jag att ni vill testa det här för att det är ju fantastiskt att man kan göra så otroligt många kryddblandningar själv. Och de består av liksom kryddor, i alla fall jag har i skåpen. Man behöver kanske gå och köpa de kryddorna en gång, men sen har man ju. Och vet man med sig att man gör mycket och vill ha stora mängder av någon kryddblandning som jag nu då har gjort. Kebabkrydda, tacokrydda, curry, vad som helst. Då kan man ju köpa om man vill lite större förpackningar. Om man har möjlighet kanske att köpa potäter som vi köper till skolor och så. De kallas ju för pure pack, men det är ju de här stora kartongerna som man öppnar i kartong upp till då. Eller ja, man öppnas med en pipa upp till. Om man har möjlighet att få tag i sådana och man tänker att man håller på mycket, då ska man köpa dem för det blir säkert mycket billigare. Och sedan är jag ju inte så att jag kanske köper om jag inte hittar vissa kryddor på påsar. För det är oftast billigare på påse då. Men hittar jag inte så vill jag ju köpa en burk. Men annars är jag ju den första att köpa refillpåsar.
För burkarna har man ju liksom redan då, i alla fall oftast. Och jag har fått flera såna här, så att eftersom jag gör så fyller jag upp det såna här. Men jag hoppas ni vill testa det här, för det är ju världens enklaste, det är ju bara att man ska allting hemma då. Men då får jag tacka för att ni har tittat på mig idag, och så kommer en video på torsdag precis som vanligt. Och som sagt så vet jag inte vad jag ska göra, det sa jag veckan innan då. Men det får vi se, kom säkert på något bra. Jag tror att det kommer att bli korv i ugn som jag gör nu. Men jag har inte bestämt än, så det blir väl en överraskning då. Men då får jag tacka för att ni har tittat på mig idag. Så ses vi snart igen. Tack och hej då!